Thank you.
Hälsa er alla hjärtligt välkomna till Pingstkyrkan i Västra Frölunda. Härligt att se er alla, det måste jag säga. Det är så 10 minuter innan gudstjänsten så är det inte så många som sitter i bänkarna, sen så bara fyller det på. De flesta kommer precis runt 11. Härligt att se er alla. Ska vi göra så här? Ska vi ta hälsa på varandra allihopa? Det kan vara roligt. Det kanske är någon bredvid som du inte har träffat förut. Underbart, så känner vi andra lite bättre. Är det så att du är ny här i kyrkan, kanske här för första gången, så är det så att vi har ett välkomstteam som har såna här fina lappar på sig. Och de kan du träffa efter mötet ute på kyrktorget om du vill. Och då kan du fika med dem, du får fika eftersom du är första gången. Och så får du någon att samtala med och så kan du kanske ställa en del frågor. Vad det här är för församling du har kommit till. Så passa på och gör det. Vi har gäster här idag som vi kommer att presentera lite senare. Och vi har ju också en predikan idag av Anders Nordefjäll. Och Anders är ju, har ju varit föreståndare i den här församlingen på 80- och 90-talet. Det stämmer ganska bra. Det var när jag
var ung när jag kom ny här till församlingen. Och det är ju gött, Anders. Varken du eller jag har ju åldrats någonting, utan vi är ju fortfarande, vi håller ju stilen fortfarande. Och här har vi en till som håller stilen. Vad är det så här? Kommer du lite joggande in så bara? Vad är det som är på gång? Varför står du här och joggar? Du ser ju väldigt fitt ut för oss här, liksom, form jämfört med mig. Så att, ja. Jag är lite tidig. Jag trodde det skulle vara ett lopp idag. Du, jag tror att du har kommit lite tidigt. Du tänker på missionsloppet kanske? Är det det? Missionsloppet som är på Våffelcaféet? Ja, men precis. Ja, men det ligger lite längre fram i tiden. Men nu är det ändå här. Vad är det för någonting som händer då? Ja, men det är ju den 4 maj så har vi ett Våffelcafé. Och då kommer kyrkan även att hålla i ett missionslopp där man ska ta sig runt kyrkan så många varv man kan på 20 minuter. Och det kan man göra lite hur man vill, om man vill springa, gå eller dansa eller hoppa. Och då samlar vi in pengar till församlingens mission genom att man skaffar sig sponsorer som skänker en liten summa pengar för varje varv man springer. Och det här kan vara vänner, familj eller kollegor och så vidare. Ja, men det låter ju fantastiskt. Och om det är så att man inte är så liksom på hugget som du och springer så. Och man kan även gå eller krypa eller ta sig runt kyrkan 20 gånger. Under 20 minuter på valfritt sätt. Det är ju det. Och om man inte är intresserad av det så kan man ju också äta pizza. Eller bara våfflor eller sånt där. Så det finns någonting för alla här inne, kan jag säga. Det finns någonting för alla. Så att, tack så mycket, Jonathan. Och tidpunkten är den 4 maj klockan 11.00. Allt som vi då samlar in går till församlingens missionsarbete. Så missa inte det. Elin, välkommen fram. Och så drar jag med mig Stefan också. Kom. För igår var det lördag. Men inte vilken lördag som helst, eller hur? Nej. Det var det inte. Nu är det ju perfekt. Det var en speciell lördag. Men vad hände? Ja, men innan vi säger det, är det inte skönt att det är lite lugnare här på scenen? Man blir så hejlöst trött, bara anfall när man ser det loppet. Ja, vi ska inte springa. Nej, vi står still. Vi gör det. Ja, vi står det är still. Bra för scenbygget och alltihopa. Ja. Men igår var det en fantastisk dag. Vi hade hopp för Frölunda-dagen. Ja. Och då var det här ute 4 hoppborgar. Det var så här, man skulle kasta små sandsäckar etc. Ja, tävling. Ja, men inte på varann. Nej. Utan det var ju såna här boxar som man skulle träffa och så där, så kunde man vinna priser. Vi hade korvgrillning. Och det bästa jag vet, popcorn. Det hade vi mängder. Ja, vilken popcorn. Kö det blev. Sen hade vi en glassbox och den tänkte vi så där innan, nej men det här kommer ju inte gå. Och min fru skulle stå där och så hon var så här, det blir nog ingenting att göra. Nej, men det blev ju sol. Ja, och det är lite det som är så häftigt, för den meteorologen vi tror på, som är större än alla appar och sådana grejer, va? Han löste denna dag. Jag tror när dagen var slut så hade vi 5 glassar kvar. Ja, glassarna gick åt allt. Ja. Men alltså det var helt fantastiskt, det kryllade av folk här uppe på parkeringen. Det var så mycket barn och vuxna och många från området och vissa hade åkt ända från Angered, kan ni höra. Alltså det var fantastiskt kul då och mycket folk. Och sen, ja, är det något mer du tänker kring den dagen? Massa, självklart. Det är massa men intryck och räddningstjänsten bra. Var ju här också. Yes. Och det var ju intressant för många barn och en del vuxna. Så det var ju också en höjdare. Ja, titta in i en brandbil. Men sen hade vi också en grej till. Vi har ju besökt den här helgen hela vägen från Uganda. Och det är ett gäng som kommer, som åker runt och har konserter. Så vi hade en konsert här klockan 16.00 igår. Och det var helt fantastiskt också att få se alla barnen uppträda. Och vi ska faktiskt få se lite av det idag också. Är ni taggade på det?
Ja. Det kan vara så här att deras körledare, han heter Salomon, han sa så här när han ringde mig: I will make you dance. Det betyder jag kommer få er att dansa. Så nu är det liksom, ni får steppa upp här nu. Är ni med? So I say welcome to the Watoto and Salomon and all the kids. And we welcome you with a big applause. And I think that alla barn som finns här i kyrkan, det är helt okej att sätta sig här så ni ser riktigt bra. Jag säger det, det är okej att sitta här så man ser riktigt bra. Welcome. Going ahead of you. He's right there with you.
He won't leave you. He won't let you down. He's bigger and stronger than any giant you may face. Do you believe that? All right, will you join the children and declare these words? Say, I'm not afraid. I'm not afraid. Tell every giant, get on my way. Come on, say, I'm not afraid. Jesus, and give him praise. Our God is strong and powerful, amen. Come on, let's sing and dance together. Deliverance, with me I surrounded, you make me.
Halleluja. Oh wow. Let's give another hand clap to the children. Good morning, church. Good morning. Thank you so much for having here today. Tack så mycket för att vi får vara här idag. We've had such a wonderful time. Vi har haft en fantastisk dag. Haven't we, children? Yes. Thank you, Pastor Johanna. I don't know if she's here. She's not here, but no. I tell her. Thank you, Pastor. Yeah. Tack, Pastor Johanna. Thank you so much for hosting us in your church. Tack för att ni har varit värdar för oss. We've had such a great time. Vi har haft jättebra tid. My name is Pauline. Mitt namn är Pauline. I joined Watoto as an 8-year-old after my father died. Jag kom med i Watoto som en 8-årig flicka. Through Watoto. Genom Watoto. My passion for basketball was nurtured. Min passion för basket kom på plats. And after high school. After high school, I got a scholarship. Jag fick ett vad heter scholarship? Decennium. Yes, in one of the best universities in Uganda. På en av de bästa universiteten i Uganda. Today I'm a graduate. Idag har jag tagit min examen. With a bachelor's degree in arts with education. Med en degree i in education. I utbildning konst tror jag hon sa. I also have an awesome privilege. Jag har också det stora, ja, ni hör ju, det är någon annan som borde stå här. Jag hör inte så bra. Yes, of working as a teacher in one of the Watoto schools. Hon får arbeta som lärare i en av Watoto skolor. It's amazing. Och det är fantastiskt. On a daily, varje dag, I get to nurture. Jag får ha lektioner, train, träna, and equip, och utrusta some of my young brothers and sisters, några av mina bröder och systrar som är yngre, into godly transformational leaders, för att bli helt transformerade till att bli ledare. So today, så idag, I would want to invite you, så vill hon inbjuda oss, to join the Watoto family, så att liksom gå med i Watoto familjen as a sponsor, som sponsor. Sponsorship makes all that Watoto is for these women and children possible. Sponsor är liksom, det är det som gör att Watoto kan fortsätta och växa. It goes a long way. Det går den långa vägen. Sponsorship means a home. Sponsor betyder liksom att man får ett hem, a family, en familj, a community, en kyrka tillsammans, a school, en skola, and so much more as you have. Och så mycket mer. Sponsorship is a journey. Sponsorship är en resa. Sponsorship is a relationship. Sponsorship, det är våran liksom relation. Sponsorship is about life. Och sponsorship är att ha liv. There's a giving and receiving that comes from it. Givande, och det är att man också får ta emot. Sponsorship is about sharing love and kindness. Sponsorship är att man delar kärlek och vänlighet. And it goes both ways. Och det går båda hållen. Friends, vänner. Sponsorship matters. Sponsorship betyder mycket. Many years ago, många år sedan, my profile, just like this one right here, var det här min profil som precis här, was shared around the world, och det var delat över hela världen, and someone sponsored me, och några sponsrade mig. I am the leader I am today. Jag är den jag är idag, because of what someone else did for me. För vad några gjorde för mig. So from the bottom of our hearts. Så från botten av mitt hjärta. Would like to say thank you so much. Så vill jag säga tack så mycket. May God bless you. Må Gud välsigna er. Once again, thank you so much for hosting us in your church. Tack så jättemycket för att vi fick komma hit till kyrkan. We appreciate you very much. Vi uppskattar er väldigt mycket. Thank you. Tack så mycket.
I know that plans I have for the Christ alone. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope as a view. God's not done with you yet. Thank you very much. Om det blev otydligt så vill jag bara säga så här att Watoto är alltså de, alla barn ni ser på scenen har någon gång under sina unga år blivit lämnade av sin mamma och pappa. För situationen i Uganda är tuff. Så de här barnen får nya hem i nya familjer med ny mamma och pappa och nya syskon. Så det är en fantastisk grej, verkligen. De har ett bord här ute som ni gärna får titta på och köpa med er någonting också. Nu alla barn, ni ser helt tagna ut av vad ni just har hittat. Men vet ni vad? Innan söndags går ner, söndags är för alla barn de minsta. Det är de som är 4, 5 och 6 år. Och sen så är det de från förskoleklass och uppåt. Vi kommer gå ner och sen så har vi utforskarna här ute. Men innan vi går så ska vi göra våran minnesvers. Jag har några som har lovat att hjälpa mig. Vi läser ju Romarbrevet. Och det står mycket bra i Romarbrevet 8. Så nu ska vi se. Niklas, jag behöver hjälp att hålla micken. För vi är inte lika dansanta ska jag säga som de andra. Men nu, ni får hjälpa oss. Så ni ställer oss upp så ska vi lära oss versen.
bra att du ger mig instruktioner. Ja. Alla som drivs av Guds ande är hans barn. Var det okej? Lite långsammare. Ja. Alla som drivs av Guds ande är hans barn. Då tackar vi söndags och så får ni fortsätta med ert gudstjänst där nere. Då ska vi ta upp en kollekt som går till församlingens verksamhet här i Tynnered, Västra Frölunda och ut i världen. Så vi ska bara be att de pengarna vi får samla in här idag, och det kan vi göra via Swish som kommer upp här alldeles strax, ett Swish-nummer eller bankgiro. Har du kontanter så går det bra att lämna dem till värdarna innan ni går ut. Tack Herre Jesus att vi får be att du ska välsigna det offer, Herre, de gåvor som vi nu samlar in, Herre, till ditt verk, Herre. Vi ber att de ska få komma till god användning, Herre, på så som du har tänkt, Herre. Tack att du välsignar det arbete som vi har ute på missionsfältet, Herre, ut runt över hela världen, Herre Jesus. Vi ber också att du ska välsigna det arbete som vi gör här i våran stadsdel och i våran församling här i Tynnered och Västra Frölunda, Herre. Tackar Jesus att du välsignar oss här och att vi får be med, att vi får ge med ett glatt hjärta, Herre Jesus. Och tackar att du tar hand om varje insamlad krona. I Jesu namn. Amen. Yes, nu ska vi sjunga en låt för er, och den här låten handlar i enkelhet om att lita på Gud, att våga ge honom både det som vi kanske är stolta över men också det som är jobbigt, det som vi kanske skäms över, och att lita på att han har en plan, en god plan för oss alla, och att det handlar i första hand inte om oss utan det handlar om Gud. Yes. Svaghet
uppfylls. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig, Gud. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig, Jesus. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig, Gud. Ja, nu gör jag så att jag lägger mobilen här för att ha lite koll på tiden. Tack för tillfället att få tala, predika den här dagen. Innan jag läser dagens text så skulle jag bara vilja säga det att när jag själv sitter här nere i gudstjänster i Pingstkyrkan Västra Frölunda. Bort, så. Är det skägget? När jag sitter här nere och lyssnar i gudstjänsten så gläds jag över den ton och den ande som råder i församlingen och det fokus som finns på att presentera Jesus för människor. För det är ju fokus i hela församlingens verksamhet. Nu ska jag läsa texten för dagen ifrån Romarbrevets 8:e kapitel, verserna 5-11. Då står det så här: till det som lever efter köttet har dess sinnelag, och de som lever efter anden är andligt sinnade. Köttets sinnelag betyder död, men andens liv och frid. Köttets sinnelag innebär ju fiendskap med Gud. Det underordnar sig inte Guds lag och kan inte heller göra det. Det som är kvar i sin köttsliga natur kan inte behaga Gud. Ni däremot är inte kvar i den utan lever andligen, när nu Guds ande bor i er. Och den som inte har Kristi ande tillhör inte honom. Om Kristus bor i er så är visserligen kroppen död på grund av synden, men anden har liv på grund av rättfärdigheten. Om anden från honom som har uppväckt Jesus från de döda bor i er, så ska han också om han har uppväckt Kristus från de döda också göra era dödliga kroppar levande genom hans ande som bor i er. Herre, välsigna ditt ord. Välsigna det du har lagt på mitt hjärta för den här stunden. Att få bli till välsignelse och nytta för några. Tack att du hör oss. Amen. Den här texten talar om två sätt att leva. Det står om att köttets sinnelag är död, medan andens sinnelag är liv och frid. Liv och ordning och harmoni. Och det är ju självklart för oss att det inte är svårt att välja vilket vi önskar av detta. Vi önskar för oss själva och för människor runt omkring oss att få leva i andens liv
och med andens sinnelag. I Galaterbrevets 5:e kapitel så möter vi en beskrivning av andens frukter. Och jag skulle vilja läsa det. Jag tar inte tiden att läsa det som står alldeles innan. Det handlar om köttets sinnelag och handlingar som har en anknytning till att man lever på det sättet. Men jag väljer att läsa om andens frukt. Den är kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, ödmjukhet och självbehärskning. När vi möter det här ordet, då känner vi att det är det livet vi av nåd vill leva. Och det är detta som beskrivs som andens frukter som människor runt omkring oss behöver. Och ju fler som lever detta liv, desto bättre i den sargade värld vi lever. Vi lever i en situation där det är mycket oro utöver världen. Och vad är det som behövs? Jo, det är detta andens sinnelag som ger liv och skapar harmoni och frid. Andens liv genom omvändelse. Det är aposteln Paulus som skriver de här orden. Och Paulus hade en bakgrund i att vara en församlingens förföljare. Och när vi läser om honom i Apostlagärningarnas 9:e kapitel så står det om honom att han liksom andades hot och modlust och hade fått brev ifrån myndigheterna, så att säga, i Jerusalem för att resa till Damaskus för att fängsla dem som följde vägen Jesus Kristus. Och så händer det märkliga att när han är på väg i sitt onda syfte och i sitt, kan vi säga, köttsliga sinnelag att gå till Damaskus för att fängsla ytterligare troende, så drabbas han plötsligt av ett enormt sken ifrån himlen. Gud hade en hälsning till han som var en förföljare, han som andades hot och modlust. Och jag tror vi kan säga till varandra idag att det finns en hel del som handlar efter hot och modlust och hat i den här världen. Men jag tror det är vår uppgift att be att de likt Paulus får ett möte med honom som förändrar hela sinnelaget, så att man sen vill leva i andens frukt och andens liv som betyder så mycket för den enskilde och för andra. Vad hände Paulus? Han drabbas av detta sken och så hör han en röst. Saul, som han då hette. Saul, varför förföljer du mig? Och där i ljusskenet ifrån den himmelska världen så säger han, vem är du, Herre? Jag är Jesus, den som du förföljer. Och så får han förstå att han behövde själv få ett möte med honom som hade dött på korset för honom och för hela mänskligheten. Det händer att han blir blind. Han kan inte se, utan hans följeslagare hjälper honom in till en adress på Raka gatan i Damaskus. Och så fungerar det så här att när människor ska komma till tro så kan Gud använda andra människor för att hjälpa vederbörande att få uppleva frälsningens nåd. En lärjunge som hette Ananias får en hälsning från himlen. Du ska gå till Raka gatan i, vad hette han nu? Judahus. Nej, va? Men det var i alla fall precision i det, den hälsning som Ananias fick. Och då säger han först, Herre, jag vet inte om jag vill ta det uppdraget, för jag vet hur mycket illa den mannen har gjort.
Och nu är han här för att göra ytterligare illa. Men då får han höra, gå, gå. Den mannen har jag utsett att bli mitt redskap. Han ska uppleva förvandling. Och så går Ananias dit. Och så hjälper han honom som hade hamnat i ett kötsligt sinnelag att få komma in i ett andens liv och frid och ge sitt hela liv förresten till att tjäna Jesus Kristus och sprida budskapet om honom. Det är intressant. Lärjungen Ananias fick vara ett redskap. Det finns så mycket intressant i Bibeln. En annan som upplever en omvändelse och kommer till tro på Jesus, det är hovmannen Filippos. Han som var utsett som diakon, han skulle hjälpa till med matutdelningen. Han var inte i någon annan ställning i församlingen, men han var en lärjunge som Gud kunde använda. Han får plötsligt en dag en uppenbarelse där han ska ge sig ut på en väg som leder från Jerusalem ner till Gaza. Och han får också veta att den är tom på folk. Men eftersom han förstod att anden förmedlade ett budskap till honom, en uppgift, så gick han ut på den tomma vägen. Och när han kommer ut på den tomma vägen så ser han plötsligt att det kommer en vagn. Och i den sitter en som var mäktig i regeringen, kan man säga, i Egypten. Han hade varit i Jerusalem för att tillbe. Och nu satt han och läste. Och så får Filippos uppleva närmare den här vagnen. Och när han gör det så ser han att han läser Jesaja. Och så säger han, förstår du vad du läser? Nej, hur ska jag kunna förstå det om ingen vägleder mig? Och så sätter sig Filippos bredvid den här mannen. Och han får använda texten som i Jesaja handlar om Jesu lidande och död. Och föra den här hovmannen i gemenskap med livets Herre. En sökare, en längtande människa som fick uppleva Jesus. Och han fick göra det på ett sånt sätt, så han sa när de åkte fram där att här är vatten, vad hindrar att jag döpes? Nej, det fanns inget hinder när han hade kommit till tro på Jesus, frälsaren. Och så blev han döpt i vatten, och vet vad det står? Han kunde glad fortsätta sin färd. Jag tycker det är intressant, och nu vet vi inte, men han kunde nog inte hålla tyst när han kom hem till Egypten, utan han berättade där hur han hade mött frälsaren Jesus, och kanske många människor kom till tro genom honom. Där använde Gud diakonen. Vad säger det till dig och mig idag? Här i Frölunda, här i Göteborg, i vårt land, så finns det säkert många människor idag som längtar efter Jesus. De vet det inte riktigt, de förstår det inte riktigt. Men jag tror att många kan få vara Ananias och Filippos själar som kan få lyssna in en hälsning från himlen för att hjälpa någon att komma till tro. Jag vet under min tid här i Frölunda så fanns det en äldre, som vi säger, syster i församlingen som Herren talade till ibland. Och hon fick vid olika tillfällen gå på rätt adress, och så fick hon vara till välsignelse för människor. När jag jobbade i Växjö för nu många år sedan så kom jag i kontakt med en äldre syster, det också, som heter Gärda. Vet du vad som hände henne? Hon står hemma och lagar mat. Och så upplever hon, du ska gå ner till torget. Och när hon kommer ner till torget så får hon samma ingivelse som Filippos fick. Där är han. Och så möter hon en man som hade hamnat i missbruk och elände och var djupt nere. Han trodde att det var en prostituerad som kom.
men det var långt därifrån. Och så tar hon med honom till Philadelphias bönemöte. Och så tar hon fram honom till första bänken och så säger hon till dem, här är han. Och så fick de be för Lasse Ljung, hette han, som blev frälst och förvandlad och fick uppleva andligt liv och tjänade Gud så länge han levde. Jag tror det finns många sådana här tillfällen och möjligheter i Frölunda idag. Människor som längtar att komma till tro. Vet du, när jag var 7 år gammal, det är ju hur länge sedan som helst, så gick jag med min pappa till gamla Philadelphia-kyrkan i Jönköping på Oxhållsgatan på väckelsemöte en söndagkväll. Om jag säger att de mötena började 19.30 då, så kan du ju ana hur sent det blev innan man kom till sängs den kvällen. Men där lyssnade jag till Siv Pelén. Hon gav sitt vittnesbörd. Siv Pelén hade varit en operasångerska. Hon hade varit i den kände Nils Poppes ensemble. Och vet vad hon säger? Hon säger så här: om någon hade sagt till mig, om du blir frälst, om du kommer till tro på Jesus, då måste du lämna operan. Då sa hon så här: då skulle jag ha sagt aldrig att jag blir frälst. Men det var väldigt välsignat att ingen sa något. Ingen framförde något krav som inte var relevant. Och när hon är med i en gudstjänst, jag tror det var ett väckelsemöte en söndagkväll, nu ska jag titta lite vad klockan är. Och så när inbjudan går ut, som det gör i våra gudstjänster än idag, så liksom reser hon sig upp. Jag vill uppleva Jesus. Jag vill bli frälst. Och så ber man för henne och så får hon uppleva detta nya liv. Och vet vad hon säger? Sen var det ingenting att lämna operan. Inte för att hon tvingades till det, men hon hade fått något nytt att satsa sitt liv och sin tid på. Tänk om vi hade handlat så alltid, inte ställt upp de där reglerna som gjorde det bekymmersamt för många, utan det fanns en frivillighet. Den kvällen beslutade jag mig för, jag vill leva i Jesu gemenskap. Jag vill tillhöra honom. Jag kan än se framför mig den fåtöljen där jag böjde mina knän hemma i lägenheten. Och min pappa bad för mig att jag skulle få vandra tillsammans med Jesus. Andens liv, jag tror det är det många längtar efter. Jag vet inte om det stämmer in med texten, men jag skulle vilja dela några tankar med er nu också ifrån Gamla testamentet. Det finns en beskrivning och en skildring av en man som hette Josef. Och jag skulle vilja säga så här i förhållande till texten som vi har för den här dagen, att denne Josef, han levde ett liv i kontakt med Gud. Hans liv var inte alltid enkelt, men han var angelägen om att få leva i Guds gemenskapen och i Guds vilja. Man skulle kunna säga att runt omkring honom så hade han människor som närde det kötsliga sinnet. Men han överlät sin sak åt Gud gång efter gång, även när livet var ytterligt prövosamt. Uppväxten innebar att han hade ett ganska stort antal bröder. Hans pappa handlade kanske inte riktigt som han borde göra. Han favoriserade Josef. Han fick en extra fin mantel att ha på sig.
Och han var något av en favoritson. Det var kanske inte det allra bästa sättet att hantera en syskonskara. Men det tragiska är att det väckte det kötsliga sinnet hos bröderna att han fick en fördel. Och när han, jag vet inte hur gammal han var, kanske 13-14 års åldern, drömmer, inte på ett sätt som drömmar kan ju vara allt och ingenting. Men han drömmer en dröm som han anar är ett Guds tilltal. Och han berättar det för sina bröder. Och då växer avundsjukan. Då växer bitterheten hos bröderna i förhållande till Josef. Så de klarar inte att hantera det. Utan istället fylls de av hat till sin lillebror. Det är inte alltid lätt att hantera oförrätter. Det är inte alltid lätt att förstå saker och ting. Men det farligaste av allt är att släppa in bitterheten i hjärtat. Och så uppleva att bitterheten leder till hatiskhet. Och de här bröderna, de upplever hur hatet mot Josef bara växer och växer. Och så kommer den där dagen när han skickas av sin far att besöka bröderna som är ute av alla fåren. Och då säger de, här kommer drömmaren. Vi tar och slår ihjäl honom så får vi se hur det går med hans drömmar. Tänk hur långt hatet kan gro och växa i människors liv när man inte ser till att komma till rätta med det som kanske har orsakat det. Det är oerhört viktigt att få uppleva att man kommer ifrån det där även om man har mött oförrätter. När jag predikade nere i Vrigsta, det var församlingen jag tjänade innan jag kom hit 1986. Så predikade jag en dag om detta och jag sa, det där med bitterhet, du kan ha all anledning att bli bitter och besviken. Men kom ihåg en sak, det kommer att fördärva ditt eget liv. Och så går det ett par tre dagar, så är det en man som ringer. Jag har inte träffat honom, jag vet inte vem han var. Men han bara ringer och så säger han, jag skulle vilja tacka för det du sa i söndags. Och så sa han, min arbetsgivare har behandlat mig på ett sätt så jag håller på att bli bitter. Men jag förstod att det bara skadar mig själv, så bad jag Gud om hjälp att kunna lämna det. Och det tror jag är en välsignelse. Det var inte så enkelt för bröderna. Och de upplevde att det där hatet bara växte. Och så kommer den där dagen då den 17-årige Josef kommer till sina bröder för att visa omsorg ifrån sin pappa. Man slår inte ihjäl honom, men man sänker ner honom i en brunn och så säljer man honom till Egypten. Och så kommer han till Egypten och där blir han tjänare och såld till Potifar, en hög tjänsteman i Egypten. Och där är Gud med honom. Gud är med honom. Och jag tror att det var så för Josef att Gud var med honom. Det var viktigt. Och sen tror jag att hans personlighet, den påverkade att han vann förtroende dag för dag när han levde sitt liv under Guds lag och i Guds gemenskap. Så kommer den där situationen som du vet, som har läst din bibel. Att Potifars hustru vill inleda ett förhållande med Josef. Och han nekar dag efter dag. Hur skulle jag kunna göra så illa mot Gud, säger han. Och så kommer den där dagen då hon tar tag i hans mantel och får den i sina händer. Och den använder hon för att beljuga Josef.
och säga att det var han som ville inleda ett förhållande. Och så vet vi, Josef hamnar i fängelse. Han möter det kötsliga sinnet och så hamnar han oförskyllt i fängelse. Ingen enkel situation. Och jag vet inte riktigt hur länge han satt i fängelset. Men det dröjer ända tills han är 30 år i alla fall innan han blir upprättad och blir en som betyder mycket för både egyptierna och många, många andra folk. För Gud använde honom till att rädda. Jag vet inte hur du skulle ha sagt till Josef om du hade haft ett fängelsebesök och suttit i samtal med honom. Jag tror att man skulle mött hans tårar över att ha blivit illa behandlad. Men jag skulle vilja ha sagt till honom, Josef, glöm inte att du vet att du är oskyldig och det är din styrka i detta. Det finns människor jag har fått säga så till när fel person har blivit utpekad och man har mötts av lögnen. Och så sitter han där, Josef, i fängelset. Han möter ytterligare, och nu börjar det bli lite för mycket. Så nu ska jag strax avsluta. Det här skulle man kunna tala mycket om. Men han möter den där situationen att även i fängelset är Gud med honom. De där svåra åren. När bröderna sålde honom så får vi senare veta att han var förtvivlad över deras sätt att behandla honom. Men vet du vad jag tror? Både då och när han sitter i fängelset så vänder han sig uppåt och så säger han, Gud, jag förstår inte hur du kan tillåta den här situationen. Jag förstår inte hur detta har kunnat hända mig. Men Gud, jag överlåter mig i dina händer och ber om din nåd och din hjälp i den situation som nu är. Han levde i andens liv och frid, det är jag ganska övertygad om. Och han är ett föredöme för oss alla. Så kommer det till hans upprättelse. Dels när han får möta sina bröder igen. Och han blir också en av de högst uppsatta i hela Egypten och får vara till stor välsignelse. Men man kan nog räkna med att det var ganska många år från drömmen som talade om den där dagen då bröderna skulle vara inför honom och han vara i en maktposition. Det var säkert 25 år minst. Inga enkla år. Och kanske du sitter med här idag som känner att ja, du har undrat, Gud, varför tillåter du att jag får ha det på det här sättet? Jag har bara ett svar att ge dig. Lämna allt i Herrens händer och tänk på att han har inte övergivit dig. Andligt sinnad, andligt liv. Det kommer till en situation i Josefs liv då hans pappa, de kom ju hela familjen till Egypten och så växte folket där. När hans pappa Jakob har dött så vaknade hos bröderna, nu kanske vi behöver än en gång be om förlåtelse till Josef så han inte utnyttjar situationen. Men andligt sinnad i gemenskap med Gud så hade han inget hembehov, utan han kunde förlåta och han kunde se, Gud har fört mig hit. Det är inte alltid enkelt det här livet vi lever, men en sak är klar, att få leva andens liv i tro på Jesus, det är det stora och det underbara.
Jag sa om Josef att han var oskyldigt satt i fängelse. Och en styrka för honom i fängelset var att han var oskyldig. Han fick lida utan att vara skyldig. Sen kan man läsa i Gamla testamentet om David som anstiftade mord och bar sig fruktansvärt illa åt. Han hade en skuld som han bar på. Men den dag då han gick till Gud och sa: jag vill bekänna för Herren mina överträdelser. Han upplevde hur den där skuldbördan var tung. Och dag och natt var din hand tung över mig. Men jag sa det, jag vill bekänna för Herren mina överträdelser. Vad hände då? Då fick han en total förlåtelse. En total förlåtelse. Och det är det som är så underbart. Det står i Gamla testamentet att om en era synder är blodröda så kan det bli snövita. Om det är röda som scharlakan, det var ju en färg som trängde rätt igenom ett trästycke. Om en människa bär på en sån skuld och synd, tänk att det finns en förlåtelse som totalt förvandlar allt. Många som kommer till tro har inga stora skulder och synder att be om förlåtelse för. Men när det finns så är det underbart att veta att det finns en total förlåtelse, en total förvandling, och så kan man få frid med Gud. Ska vi be tillsammans? Herre, tack för möjligheten att få leva ett liv i din gemenskap. Tack Jesus att du dog för oss på Golgata kors. Tack att den försoningen gäller än idag. Tack för många människor i det här området och genom den här församlingen som ska få komma till tro i den tid som ligger framför. Så ber jag om det är någon här idag som vill överlåta sitt liv i dina händer, bekänna dig som sin Herre och frälsare. Låt honom eller henne få göra det och uppleva den nåd och den frid som bara du kan ge. Tack att du hör bön. Amen. Vi gör så att vi sjunger lite grann tillsammans innan vi får höra instiftelseorden och får fira nattvard tillsammans. Som du, vår skapare och kung, mitt majestät förbluffar oss. Vem gör som du, som offrar heligt blod, så att vi kan vara nära dig? Försök
dött för våra synders skull. Tack för att du är nära oss, för att du är här nu. Tack för att vi får vara tillsammans. När det stormar ute, Herre, när det stormar i våra liv, när det stormar i vår värld, Jesus, så vet vi att du har offrat ditt liv för oss, för din stora kärlek, så att du kan gå med oss och vi kan gå med dig, Herre. Påminn oss om det varje dag, Jesus. Jag ber att ditt ljus verkligen ska få en lykta på vår stig, Herre, att vi ska få rikta blicken mot dig, ha förtröstan på dig, Jesus. Vi vet inte hur någonting kommer att vara, men vi vet hur det är just nu, Gud, och tack för det, tack för det som är, tack för att vi får vara här och tack för att du är med, Herre, och tack för att du har sänt din helige ande till oss. Vi är inte ensamma, Jesus, tack för det. Så har kärleken nått sitt mål i oss. Ingen rädsla finns, den har du skrämt på. Påminn oss om det här. Så har kärleken Ooh.